06. Ja. Alltså, jag önskar lite att jag var 06. Nej, vänta. Men jag är nära 06. Så är det. Nu ska jag försöka sprida den här utan att se helt mongo ut. Oj, så får man typ inte säga. Jag tror att det kan vara taskigt att säga så. Varför önskar du? Nej, men jag vet inte. Det känns bara som att 06 är härliga. Oj. Aj, det hoppas jag inte var viktigt. Jag fyller 7 december. Härligt. Jag är 05. Jag. Men det är härligt. Eller något. Oh, jag har inte min tid med det. Tjena, tjena. Ja, det är jag. Jag är 10 dagar ifrån julafton. Det är inte jättekul, ska jag säga. När man var liten så kunde man typ inte ha någon bra barnkalas heller, för att det är svårt att planera så nära jul. Aj då. Förlossande december önskar jag verkligen. Nu hänger jag inte med, vänta. Ja, men jag känner typ att det är lite sorgligt att vara så sent född. Nu när man, nästa år när vi fyller 18. För då kommer alla ha fyllt 18. Oj, vänta. Hallå. Var är din pappa? Jag vet inte vem. Tappar han på vägen eller? Nej. Jag vill köpa morse. Jag måste snygga. Coolt. Eller något. Men du körde utan hjälm, du var jävligt korkat. Igår körde jag med hjälm. Okej. Ja. Ah. Det var därför jag kom så snabbt som en tur. Nej, men det som är, vart var jag? Det är tråkigt att fylla 18 sist liksom. Av alla. Men det är kul när man fyller, när alla fyller 40 och sen är man fortfarande 39 ett tag till. Jag fyller 31 december. Och jävligt, men lite vibe typ. Jag är också 10 dagar från bästa. Ja, men typ lite härligt att fylla 31, eller? Det kanske är lite, jag vet inte hur det känns, men det känns lite härligt samtidigt. Som att det kanske är lite tråkigt. Jag har vita strumpor. Fun fact. Fylla 2 januari. Åh, vad härligt. Och vad först. Hallå, Amanda. Hej, Melis. Hej. Fyller 14 januari. En månad efter, eller 11 månader innan mig. Härligt. Eller några år. Eller, ja. 14 januari, det känns inte som ett härligt år. Jag gillar att fylla 14. För att det är mysigt att säga 14. Vad ska du göra? Jag ska inte göra någonting alls. Vad är det som man ska göra? Jag använder teleskopik. Ska jag sätta på den om en stund. Är den guldiga, den här. När jag har fyllt 18, då ska jag ut och klubba. Galet. Det är min plan. Men det är ett tag kvar, så man får ju vänta lite till. Laggar det nu? Nej, kanske inte. Det var helt rött. Men åh, varför går jag inte med? Jag får panik.
kommer du nu? Ja, jag hör det. Men det är värt, tänker jag. Är det 16? Ja, det är jag. Vilket par läppar är du mest nöjd med? Vadå, vilket par läppar är du mest nöjd med? Eller 13? Nej, jag är inte 13. Jag är fortfarande 16. Och vad stod det här uppe? Och det är typ såhär imorgon. Ja, det gör jag. För att jag börjar på måndag igen. Frågan är om jag hinner tillbaka till min träning igen. Vad tror vi? Den börjar vid 19. Jo, jag hinner ju tillbaka. Men frågan är om man orkar åka tillbaka. Vad är ditt dyraste köp? Det är typ mina skridskor. Fast okej, jag betalade inte dem. Men jag vet inte. Typ kanske... Nej, jag vet inte. 05. Ja. 103. Ah, 30 från typ. Nej, jag är fortfarande 05. Jag går andra året på gymnasiet. Jag har bara 2 år kvar till studenten. Peace out. Mina syskor går för ungefär 10. Plus minus. Jag vet inte, men ungefär 10. Linje på gymnasiet. Jag går ekonomi och sen ny konståkning. Nej, jag är inte någonsin. Jag är 2 veckor ifrån, men jag är inte det. Gud, så på något. Nej, vi väntar lite så att inte... I alla fall så här böjer sig på en gång. Oj, jag förstår inte tyska eller vad det är. Men jag tittade. Bästa. Fast jag har ingenting kul att berätta om. Men det är ändå trevligt. Jag har ingenting annat för mig. Idag. Jag ska locka mitt hår sen. Tänkte jag. Hej mor. Jag är 16. Och 2 dagar från 03. Aj då. Eller vänta, jag vet inte om du är 02 eller 04. Det var en 5 fin siffra. Visst. Hur orkar du fixa det? Nej, men alltså, jag har ingenting annat för mig direkt. Jag ska försöka åka och leta efter ett par överdragsbyxor. Till, jag är tränare. Vi ska på... Åh, trevligt. Då ses vi där, hallå, om du ska på Grönan 23 september. För att jag ska också dit. Vad tycker du om 06 som går med 04? Ja, jag vet faktiskt ingen 06 som går med 04, men det är väl kul för dem eller något. Det är väl tråkigt för dem och studenten dock, men... ja... Jag har några 06 i min klass, men det är ju liksom ett år. Eller, de är typ tidigt födda allihopa, men... Så att den äldsta är ju liksom typ 2 veckor yngre än mig. Men ändå 06 alltså. Jag önskar, vilken tid ska du börja ha? Alltså, jag tänkte att jag kommer dit vid 16. De går ju på... När börjar de spela? 20. Men jag slutar skolan klockan 1 och sen så vet jag inte hur lång tid det tar att åka. Det tar kanske 2 timmar. Kan det ta 2 timmar? Nej. Jo, om vi tänker på alla väntetider och grejer. Det kan säkert ta 2 timmar. Men jag har räknat med att jag kommer dit vid 4. För att jag ska hem en sväng innan skolan. Så jag tänker att om man går in vid 4 så blir det nog bra. Ska på fest ikväll, den ska vara ute, vad ska man ha på sig? Gud, det är så svårt, det är iskallt ute. Ha på dig mycket kläder. Alltså typ, ha på dig ett par jeans och typ någon, oj, om den ska vara ute hela tiden, då är det typ såhär tjocktröja och jacka. Alltså det är typ 6 grader ute på kvällarna. Och på morgonen. Finns det 03 nu? Jaha, det ser man. Vad tycker du om 09? Ja, alltså jag, det är väl, jag har ingen speciell åsikt, liksom. Vet inte vad jag ska säga. Tänker väl inget speciellt om dem? Om dem, som att det
någon lilla leksak. Nej, jag kan inte sjunga. Kan du säga grattis Lilly på bat mitzvan? Grattis Lilly på bat mitzvan. Utan man det så. Nästan så här. Tack. Eller dock, den här. Nu ska ni få se lite på om jag ska ha på den här. Hur mycket kortare de här fransarna är än de här. Hur många år? Jag är 16. Så jag är född. Eller jag är född 2005. Fast sent. Hon är 09. Härligt. Vad tycker du om killar? Smal eller maskig? Ja. Bra fråga. Frågan är vilka läppglans jag har med mig nu, kom jag på. Vilken mascara? Jag använder Telescopic. Den guldiga. Hur får du så långa fransar? Alltså jag gör inget speciellt med mina fransar. Eller jag har på resinolja lite då och då på kvällarna. Annars gör jag nog ingenting. Dock de här är lite kortare. Nej, fast nu syns det typ inte. Ja, men oj. Är det någon? Nej, det är inte. Jag ska börja köra 3 efter skolan, men är rädd att man får dåliga platser. Nej, men hjälp. Ja, alltså jag... Vi får ju se när jag kommer dit. Sen är det väl bara att börja köra liksom. För min kompis kommer komma lite senare än mig. Men jag har några kompisar som gick på deras förra... Eller inte deras förra, men de har gått med någon tidigare. De kom dit en timme innan och de fick platserna typ näst längst fram. Alltså, nu är det ju svårt att säga näst längst fram när alla står. Men ni förstår, typ näst längst fram. Och de körde i en, eller de var där en timme innan. Det är helt galet. Så jag tänker typ, man får bara vara där så tidigt man kan. För jag kommer inte kunna hoppa över skolan. Ja, det gör jag. Jag... Nu, jag kan ju inte engelska. Men jag blir 7-11 gånger. Så jag väntar på dagen tills de kommer gav. Vad snackar du om? Att jag lockar. Blir ögonplatsen. Men det är väl bara att tränga sig. Alltså jag tänker typ det. Jag tror att alla andra kommer göra det ändå. Så att det är väl bara att tränga sig. Jag ska dit med en av mina kompisar. Och sen ska några från min konståkning också dit. Från min konståkning? Gud, det där lät jättetråkigt att säga. Men från träningen. Så det blir kul. Då kommer vi säkert kanske ses där. Jaha, jo men vi ska på hovet på Gröna Lund den 23 september. Vilken klubb tränar ni? Jag tränar i Uppsala, allmänna konståkningsklubb. Ja. Eller jag har gjort det i ett år nu, det är helt galet. Och nu är det snart tävling. Vår första tävling är vecka 40. Och jag tänker typ att det är bra att anmäla sig. För att jag är jättedålig på att tävla. Jag är så rädd. Eller jag blir så nervös. Har du fastnat mycket? Alltså jag har kommit åt det ganska många gånger. Och det gör asont. Eller nej, det gör inte asont längre om man bara kommer åt det. Men nu så här, om man typ ska... Om vi säger att jag har på mig en tröja... Och så ska jag dra upp den och så fastnar jag typ. Det är inte så skönt. Rider du? Nej, jag gjorde det när jag var liten. Men inte längre. Nu åker jag konståkning istället. Eller jag gjorde det samtidigt som jag red förut också. Men sen blev det mycket med båda. Så då började jag sluta på ena. Och då slutade jag på ridningen. Och det ångrar jag faktiskt lite.
För att jag saknar den. Mitt stjärntecken är skytt. Eller skytte. Eller ja. Else skulle kunna vara med i NO 03 eller 02. Ja, kanske 02. Men tror nog kanske 03. Nu ska jag försöka få lite highlight här på mina ögon. Okej, det blev inte så bra. Jag är 05. Oj, vad många som undrar hur gammal jag var. Samtidigt. Tja, hej. Vilket datum? Jag förlorar 14 december om det är det. Tja, tjena.